kommer du få träffa klassen. Alltså jag håller mig här. Men nu ska ju åka ända hit ju. Jag har varit Odeplan en gång, men det var för jag skulle kolla i en gymnasium. Smörgåstårta? Ja, men alltså... Vad är det som händer? Ja, det undrar jag med. Den allmänna folkskolan är grunden för demokratin. Utan kunskap för alla, ingen egen makt och på sikt en mycket svag demokrati. Idag ska två ungdomar byta skola med varandra för en dag. Var får jag sitta någonstans? Och varför de ska det? Det är för att vi ska se skillnaden på skolorna. För det är nämligen så att nästan 80% av ungdomar tror att vart någonstans man går i skolan spelar roll för hur det går för en när man pluggar vidare. Tror du att alla skolor är lika bra? Nej, det tror jag inte. Så Gloria från Matteusskolan och Vivi från Ljusa grundskola i Stockholm ska byta plats för den då. Jag heter Gloria. Jag är 15 år gammal, jag ska fylla 16. Och jag bor i Vasastan. Jag har gått på Matteusskolan sedan nollan. Det bästa med Matteusskolan är nog lärarna och mina kompisar också. Jag heter Vivian och jag är 15 år och jag går i Ljusa grundskolan. Jag tycker det bästa med Ljusa grundskolan är lärarna. Alltså de lär ju ut bra. Maten i skolan är jättebra. Vännerna där man möter är också jättebra, jättesnälla. Jag ska packa min skolväska. Jag vet liksom inte riktigt vilka lektioner vi ska ha. Och då är det nog viktigt att ta med sig lite av allt. Jag ser fram emot att se deras lektioner. Hur har de där? Deras mat. Och sen se hela skolan, alltså hur det ser ut. Eller så här fin skola, eller mycket rum, eller så här jättestort. Jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig. Jag är typ ganska nervös. Alltså jag brukar inte, alltså jag håller mig oftast liksom här. Men nu ska ju åka ända hit ju. Jag har ingen relation till Hjulsta överhuvudtaget. Jag har aldrig varit där. Jag känner inte någon som bor där. Jag har aldrig åkt dit. Alltså jag vet inte ens om man åker dit. Vi är här. Och vi ska åka här till centralen och sen här Odenplan. Åh, vad gulligt. Min mentor skrev, god morgon, jag är så stolt över dig och det du tar dig an idag. Du är en god representant för vår skola och jag hoppas att du får en fin dag. Åh, vad gulligt, vad glad jag blev. Jag skrev, tack så mycket, ditt sms kommer med i programmet. Där så det, Odenplan. Nu ska jag kolla hur vi ska... ta oss dit. Hjulsta backar 6. Men varför hittar jag den inte för? Vänta. Matteus. Åh, herregud, vad stor den var. Ja, men där är den ju. Vi... Ja, ska vi svänga då? Då tror jag att vi går här. Okej, Gloria. Nu ska du gå din första dag på Ljusa skolan. Hur känns det? Nu börjar jag bli nervös. Du har inte sett ditt schema, så du ska få ditt schema av mig. Tack. Det här är dagen. Nu ska vi kolla vad klockan är så att du inte missar. Men hallå, du börjar om 2 minuter. Oj, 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 shit. Okej. Okej, spring, spring. Spring till lektionen. Hejdå. Hej! Hej! Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Inte nervös eller någonting? Ja, nej, det är bra. Det är faktiskt bra. Men du, det är inte så bra väder, så vi går in. Här har du ditt schema. Ja, och så möter vi dina kompisar. Ja. Tackar. Tack. Gloria. Gloria. Och så är bara stoppa in dina saker här. Jag har aldrig någon ordning. Ja, det låter som mitt skåp faktiskt. Hej. Gloria. Jättebra, trevligt. Välkommen. Mm. Var får jag sitta någonstans? Sitta med Miriam. Vill du sitta med Miriam? Mm. Nu kommer du få träffa klassen. Jag heter jag, matte lärare. Välkommen. Mm. Jag får sitta här nere bredvid Savanna. Ja. Mm.
Vi har inte så här på väggen. Vi har liksom mest material på väggarna och sen har vi väldigt stora fönster i taket. Vi har inte heller ett sånt här rum. Ta en runda bara så att vi kan få lite namn på er. Vi börjar längst ner. Tyra, Moa. Jakob. Ja, och du heter? Jag heter Annie. Ja. Jag tyckte det gick jättebra i första matlektionen. Det var lite annorlunda än vi brukar ha. Alltså, vi kollar inte riktigt igenom datorn så mycket. Vi brukar bara så här börja med att vi går igenom saker så här på tavlan. Ja, hur går det? Jättebra. Känns det bra? Ja. Känner du dig bekväm? Varm i kläderna? Ja. Perfekt. Jag hjälpte Miriam att måla och rita lite till hennes tavla. Varför köper ni rita? Näsan. Ja, den är så. Och det ska vara någon så här form som är uppe vid ögat typ. Och jag fattar inte hur... De ville gärna liksom lära känna mig och de var intresserade av att prata med mig. Och det var jätteskönt så att jag inte satt där ensam liksom. Exakt så där. Typ så tror jag. Exakt så. Eller? Ja. Jag tror att hon har det bra. Vi har ju matte just nu. Vår mattelärare är väldigt snäll och trevlig och mina kompisar kommer säkert hjälpa henne också. Tycker du det är ditt favoritämne? NO. Jag tycker om biologin. Det tycker jag är jätteenkelt. Mm. Sen kemi lite bara för att labba och sånt där. Ja, annars inte. Glorias kompisar, jag tyckte jag var snälla. De frågade så många frågor. De visade mig så runt. Ja, det har jag också. I just skolan så är det lite mer invandrare typ där. Alltså det är mer människor från orten typ så där, från utomlands än här. Men jag trivdes ändå även om det var kanske andra typ av folk. Brukar ni också köra så här basket för idrotten? Ja, det gör vi hela tiden. Tycker du om det? Ja, jag tyckte faktiskt om det. Fast ibland när jag kör basket är jag lite så här, lite så här våldsam. Jag ska köra. Här borta sitter alla socionomer och skolkuratorn. Och hej Hanna! Isabella var väldigt trevlig, hon var snäll, hon var väldigt öppen. Hon liksom inkluderade mig, därför jag var förberedd på att liksom komma och göra allt själv. Men hon var där och hon hjälpte mig och det var väldigt skönt. Vi kommer vara med en bildare som heter Marius. Mm. Och han är ny och han är, alltså, han är jättebra. Jag hade ju nyss bild. Läraren var helt annorlunda från den som jag har på min skola. Vi gjorde liksom ett snabbt arbete, vi gjorde något collage. Och i min skola då brukar vi ha ett arbete på liksom hela terminen. Och nu är det favoritlektionen, nu är det lunch. Ja, precis. Men det här är delicious food. De har börjat bli så bra att laga mat. I min skola man beställer maten för det mesta. Fast man, nu har man försökt att göra mer att man lagar maten där. Ibland finns det så här bord mitt emellan matbänkarna. På bordet finns det olika rätter som man kan ha på sidan om. Ser din skolmat ut så här också? Nej, det gör den inte. Alltså, det är helt annorlunda. Vi brukar bara ha en rätt. Alltså, vi har en vanlig rätt och sen en vegetarisk. Okej. Okay. Och här var ju liksom typ buffébord där borta. Smörgåstårta? Ja, men alltså... Vad är det som händer? Ja, det undrar jag mer. Så här hade jag inte på min skola. Nej, inte jag heller. Våfflor? Jag trodde det bara var soppa. Jag trodde inte det var liksom buffé också. Jag fick chock när jag kom in. Alltså, jag har ju lagt... Jag har lagt sallarna också. Det är det jag menade med att vi har jätte så här, som restaurangaktivt. Ja, men alltså på riktigt, ni har det. Jag trodde inte att det kunde bli bättre än vad den var på min skola. Men jag tycker det här är bättre faktiskt än min. Har ni varit så här runt Hjulsta eller Tjänstaområdet kanske? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Eller det ser ut som jag kan ha varit det och sen så bara inte... Ja, jag vet att jag har varit det. Det ligger en scoutstuga där. Ja, som jag har varit. Det är ju gröna linjen, är det? För jag vet inte ens var den... Jo. Är det slutstationen eller lite innan slutstationen?
Alltså den ligger i blåa linjen. Det måste jag varit där. Alltså när man bor här då hänger man, alltså det blir så att man håller sig här då. Ja. Det blir lite tråkigt. Så ja. Man ser inte. Det är också ganska samma sak där i Hjulsta också. Det är ganska många som håller sig runt sin område. Har du varit här då? Jag har varit i Odeplan en gång, men det var för att jag skulle kolla i en gymnasium. Jag ska gå i samjuridik. Finns samjuridik? Ja. Det finns inte riktigt så många olika bakgrunder på min skola och jag tycker det är ganska tråkigt. Jag är ju halvserv, man kanske inte ser det, men det är en väldigt stor del av mig och min vardag. Det är ganska synd att inte ha någon riktigt som kan relatera. Ska gå nu, ska gå senare, för jag kommer ändå hinna, ska springa, ska gå. Ja, men så är det med mig också. Vi brukar spela på lunchrasterna om hinner eller så. Oj, ni har jättemånga briljader. Ja. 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 Tv eller tv-spel eller sådär. Vi brukar man köra fotbollsspel eller kort. Det är väl typ det vi kör här. Har ni också något så här rum eller något? Ni har så här... Jo, vi har ett rum nu där det finns pingisbord, briljard, minifotboll och sånt där som man kan köra. Ja, men här finns en pingis. Och sen där finns en, vad heter den här, fotbolls... Ja, fotbollsspel. Alltså, ja. Vi har bara ett biljardbord på våran skola. Ja, ett biljardbord och ett pingisbord. Alltså, vi har inte så här stort. Höjdpunkten var nog på rasten för att vi hade väldigt roligt och jag fick umgås med alla. Alla ville liksom prata med mig och alla var liksom taggade på att se mig och det var väldigt roligt. Hej! Annie! Hur bra? Hej Andreas! Trevligt! Mm. Hej Kristina, välkommen! Om du skulle betygsätta skolan från 1 till 10, vad skulle du ge den för betyg? Ja, det kan ju bara bli 10. Då skulle jag säga 9. Finns det någonting som kännetecknar eleverna? Gemenskap, hjärna, hjärta. De vet att ta för sig. De flesta är väldigt studiemotiverade och de är väldigt trevliga. Hur skulle du säga att utvecklingen har sett ut när det gäller med studieresultat? Liksom? Nu har jag bara varit här i 1,5 år, men... Det året som vi har varit här så höjde vi så att säga meritvärdet ganska mycket. Vi ligger ganska så högt, men vi ligger också i ett sånt socioekonomiskt område så att vi förväntas ligga högt. Vad innebär det att vara på ett socioekonomiskt starkt ställe? Man tittar på föräldrarnas utbildningsbakgrund, man tittar på jobb, man tittar på om man har utländskt påbrå. Alltså man väger samman massa olika faktorer som påverkar barnens skolresultat. Ganska stor majoritet av ungdomar tror ju att vart någonstans man går i skolan påverkar hur det går för dem när de pluggar vidare. Tycker du att skolor är jämlika? Ja, det beror ju på vad man syftar på i det. Därför att varje skola är ju sin egen skola, så att säga. Mm. Men det viktigaste är väl att vi alla har samma läroplan. Vi jobbar mot samma mål. Det ska vara samma betygskrav. Ett C i Kärrtorp är lika mycket värt som ett C i Hjulsta eller i Matteus. Det ser olika ut beroende på vem som styr kommunen och hur högt på agendan kommunen sätter skolan. Det ser inte likadant ut, men man jobbar på att alla elever ska få samma förutsättningar. Uppgiften går ut på att ni ska lyssna. Vad väcker den här låten för känslor i dig? Han känner sig fri. Det här är vart jag kommer ifrån. Det här är min stad. Ja, jag börjar tänka på så här runt stranden. Ja. Man sitter där i vattnet. Den bara, man kanske simmar. Jag tänker på picknickar. Jag stiger båt också. Så jag är vågorna. Hur går det? Vad gör ni nu? pH-värde håller vi på att kolla nu. Så ska vi kolla vilken färg den har och så skriver vi ner det. Tvåan, eller?
Brukar er labb i skolan också se ut så här? Vi håller ju på att mäta pH-värden, men då har vi alltså pappersrullar som vi lägger i och så kollar vi. Vi har inte så här. Jag tyckte det här var mycket svårare att jämföra med färgerna här. På NO så hade vi experiment. Isabella skulle ta sönder en brustablett. Hon råkade göra mer bägrande för vi hittade inget annat att ta med. Och sen så råkade hon slå den lite för hårt och så gick den sönder. Gloria! Hej! Sitti! Nu möts ni äntligen! Yes, hej! Hej! Hej Gloria! Vivian! Ni har ju bytt plats för den då. Yes. Jag tyckte det var väldigt spännande att träffa dina kompisar. Det var många som ville prata med mig. Det var väldigt roligt. Det var väldigt annorlunda också. Jag tyckte alltså, allt var annorlunda. Lärarna, lokalerna, eleverna, allting. Ja, jag tyckte också det var lite så annorlunda. Det var lite så här större lokal, alltså lite större skola. Eleverna också, det var mer... Ja, så det är mer svenskar än här, där borta eftersom det är mer ort med barn där. Alltså det är mer så här utomlands. Och sen här också så tyckte jag också att eleverna var jättesnälla. Det var jättemånga som kom och så frågade mig frågor och pratade med mig. Så, ja. Om ni fick ta någonting från skolan som ni hälsar på och lägga det på skolan ni redan går på. Vad hade det varit? Alltså jag tycker bildsalen, för det var väldigt liksom öppet och vi får jobba med ett arbete liksom i taget på typ en vecka och sen gick vi över till något nytt. Det skulle väl vara själva hallarna, så här, korridoren. Kanske lite större korridor, för i vår korridor i vår skola, alltså just det, är jätteliten. Mm. Om någon presenterar möjligheten att byta till skolan ni hälsade på, hade ni gjort det? Har ni tänkt på det i alla fall? Nej, alltså jag tror inte det. Jag trivs så bra här, så att jag hade nog inte bytt. Jag har ju mina kompisar, jag har lärare som jag har haft väldigt länge, som jag känner väldigt bra. Det är ju så här, när man går i en skola för lång tid, då vill man inte sen byta när man har fått vänner och sånt där. Det blir lite så här... Man blir så bekväm. Ja, och så ska man byta så blir det så här, åh nej, nu ska jag lämna alla mina vänner där och sen, ja. Jag hoppas verkligen att ni tyckte den här upplevelsen var kul. Mm. Ja. Det såg väldigt kul ut. Ja. Och jag tyckte det var jättekul att hälsa på er på respektive skola. Mm. Så jag ska låta er vara när ni får chitchatta lite. Mm. Ja. Men sköt om er! Ja, ha det så bra! Ja. Men jag vill höra, mina vänner. Ja. Gick det bra? Ja, det gick jättebra. Ja, vad skönt. Ja. Vi är kändisar. Ja. Idag har vi besökt två olika skolor i två olika delar av Stockholm. Man kan inte riktigt säga om en skola är bra eller dåligt baserat på vart den ligger geografiskt. Men att elever ska ha lika bra förutsättningar att lyckas i skolan, det är också politik.